What was the temperature in the water? +1. +1. But since That's all it can be, right? Yeah. Okay, what we're gonna do a quiz. I'm gonna go into the icy water. Anton over there is gonna read questions. When I get to 6 correct answers, I can ascend. Okay. Well, if I don't, I will go there. All right. Shall I stand closer or Oh, inside there's no step. Like that's why you just fell into. Is there a step underneath? Okay, there was. Okay, as soon as I go down. I can do this in Swedish, right? Yeah, that's the point. Now we throw ice at him! All right, go. Vilket kringresande yrke blev Maud Hansson den första kvinnan att ha i Sverige? 26 februari 1956. Kingresa. Taxi. Rätt! Ja, one. Vad hette det band som rocksångaren och låtskrivaren Per Gessle, Gyllene då. Hoppas jag. vilken nederländsk biltillverkare, köpte i februari 2010 upp svenska bilföretaget Vad heter de? Ja. Spiker Cars. Ja! Ja, 3. I vilken svensk stad kan man se den kände diktaren Nils Ferlin sitta staty på en bänk iförd cylinderhatt? Är han från Värmland? Karlstad. Filipstad. Ah! I vilken svensk friidrottsstjärna tog medalj i sin sport i 3 OS i rad? I Los Angeles, Seoul och Barcelona. Måste ha Patrik Sjöberg. Yes. Vilken populär alkoholdryck infördes 1965 i Sverige för att sedan förbjudas 77? Mellanöl. Yes! Hörde jag häromdagen. Då tar vi en till då. Jag har en kvar. Ja, precis. Ja. Vem erkände i svensk media i februari 2012 att hans känslor just då var all over the place? Prins Daniel! Yay! Okej. That went better than I thought. And that's how you mix knowledge with torture.